Nostalgi, nostalgi vecka, nostalgi, nostalgi, va? Hej allihopa, everybody, och hjärtligt välkomna ska ni vara till den sista videon här i nostalgiveckan, som är bara några videos mellan jul och nyår, och vi kanske missar någon dag eller två. Sorry, men där vi har lite nostalgikänsla. Vi har spelat Guts and Glory, vi har spelat Getting Over It och vi har spelat I Am Bread. Men idag ska vi göra någonting helt annat. Det vi ska göra idag är att vi ska kolla på mina mest populära klipp på YouTube. This is my channel. Och så ska vi gå in på videor. Sen så ska jag sortera efter populärast. Så det här är sorterat efter populäraste videos. Och det kommer väl inte till någons chock att det är sämst på Fortnite som är den populäraste, som nu har 7,7 miljoner visningar. Alltså, det, den här låten som jag liksom bara kom på i mitt huvud i duschen en gång, när jag hade bara haft fireworks på hjärnan hur länge som helst, bara yes, sense before, ja, det skulle kunna funka, det skulle kunna funka. Och sen så gjorde jag och Hult, vi skrev lite text tillsammans. Robin, Vinja hjälpte till också. Du vet kanske inte de flesta vem det är, men det är Robin i alla fall. Hej Robin, jag vet att du kollar på det här. Skrev texten till det här och sen bara, ja, nu blev det bra. Oh my god, okej. Om jag lyssnar lite på den här låten nu, då kan jag skydda mig själv mot copyright claims. För jag kan copyright claima mig själv för att jag lyssnar på min låt som jag själv har gjort. Är du precis som jag? Spelar Fortnite varje dag. Du har köpt alla skins, men du får inga wins. Det är inte många vet, eller det som folk inte brukar ha koll på. De bara, vad fan, köpte du alla skins eller? Jag skrev faktiskt till Chris Whippet och frågade, hej, jag vet att du har många skins i Fortnite, kan du bara spela in när du bläddrar emellan dem? Och sen speedar jag upp det så in i bomben här. Är du precis som jag? Landar inte där du ska. Siktar på fatal fields, men hamnar vid risky reels. Är du precis som jag? Alltså grejen är den att det här är ett klassiskt Mattinbum sätt att göra videos på. Försöker bygga bra, bygger en ramp, placerar ut en ramp, och sen så var det någon som knockade mig, eller dödade mig då. Bara saker som passade, och sen bara slängde jag ihop det. Och så bara, wow, det här var ju en kul extra grej som jag gjorde. Den kommer säkert få max 30 000 visningar eller någonting. Jag hade hoppats på att det skulle få 30 000 visningar. Sen bara, jaha, 7,7 miljoner visningar. Jag ska inte kolla på hela videon dock, för att det orkar jag inte. Jag ska bara se vad det är för kommentarer högst upp här. Här, den är ju grymt bra, softies. Jag lovar att det är typ 3 personer som har kollat på den här. Ja, 3 gånger vad nu blir 7.721.226. Vänta. Så. 3 personer har kollat på den här videon 2.573.742 gånger var. Så tror jag det ligger till. Okej, vi går vidare till nästa video. Vi kan inte stanna för länge på varje video här. Du måste rappa på lite. Alla vet sämst på Fortnite. Den näst mest populära videon som jag har. Vänta, har den 1 miljon visningar nu? Kan jag vinna på 10 matcher? Fortnite. The fuck? Hej allesammans, mitt namn är Mattias Martin, eller vad fan jag heter. Oh my god, kolla det där skägget alltså. Jag tycker jag har långt skägg nu. Jag ska klippa mig om en vecka typ. All right, så den här har alltså drygt 1 miljon visningar. Why? 11 000 likes. Alltså, hur många Fortnite-videos gjorde jag om man inte räknar med sens på Fortnite? Kanske 3, 2 eller 3. 3 stycken, men här tror jag. Ja, det här är så jävla kul. Här, kolla, Face här. Oh, är det med Face? Skriver, LOL, halva servern landar vid Tilted Towers. Det brukar väl inte vara så många i Tilted Towers. Det var många som trodde att jag liksom inte visste om att, alltså, åh, det är dumt. Ja, it is called a joke. Okej, okay. Nu känns det som att jag inte reagerar riktigt på videon här. Vi ska se vad som händer. Heter och skärtligt välkomna ska ni vara till Fortnite. Har ni hört talas om det här spelet? Det är ganska så underground. Det är ingen som spelar det här spelet. Jag har sagt att jag inte ska göra en video på Fortnite. Men sen så har jag spelat Fortnite så himla mycket. Och jag tänkte bara, varför kan jag inte få göra en video om ett spel som jag verkligen tycker om att spela? Ah! Shh! Nej! Okej, okay, så det här är, jag tror det här är första videon som jag gjorde på Fortnite.
För att jag tänkte att jag kan ju inte ha en låt om Fortnite om jag aldrig har gjort en video på Fortnite. Så det var lite därför jag spelade in den här videon också. Och det är typ så här, flera ställen i den här videon så säger jag så här bara, fan, jag är verkligen sämst på Fortnite. Okej, kan vi gå vidare till någonting som inte är Fortnite nu? All right, tredje videon här. Vi kan hoppa lite så här, så kan vi gå till olika saker här. Vi kan ta den här nu då, den tredje. Spikefall, Battle Run, Petter Niklas, Happy Wheels, avsnitt 18 är min tredje mest sedda video. Varför just avsnitt 18 av alla? Och jag bävar in för att klicka in på den här videon, för jag vet att det kommer att, jag kommer att bemötas av ett väldigt, en väldigt högljudd Martin Boom. Hallå? Hej allesammans! Där har vi det. Oh my god, kolla på den här. Kolla på den här. Kolla på frisyren. Look at the top of his head! Okej, hur fort löper det här då? Mitt namn är Mattias Martin, eller vad fan jag nu heter. Och skärtligt välkomna, ja, ska det vara till Happy Wheels. Idag ska vi ha Happy Wheels, Happy Wheels, kul och det är roligt. Kör roliga baller, kör roliga baller. Vi börjar med en obstacle course. Det här är en av mina... Hade jag spelat in en video så här nu och sen satt mig ner och försöka redigera den, då hade inte jag klarat mig igenom den videon. Jag fattar inte hur jag orkade först spela in så här energiskt och sen sitta och redigera det och lyssna på min irriterande röst här sen. Va? Det här är min typ... Vänta nu här. Det här är min favorittyp av banor. Petter Niklas? Nothing down here. Okej, okay. Petter Niklas, då... Om, då. Ah! Hej då. Jag skulle inte orka att spela in en video så här idag. Alltså. Jag är gammal eller vad är det som händer? Yeah! Wow, jag hatar minnen alltså. Thanks for playing. Va? Va fan? All right. Nej. Okej, okay, du satte den där på rätt ställe känner jag. Fast. Oh. Ah! Nej! Va? Ja, men skämtar du med mig? Jag var så här nära. Alltså det här håret. Kolla på håret här en gång. Vad fan händer här? Så jag menar, man får väl bara se det som en bit på vägen det här. Jag vet inte. Jag tycker bara att det är extremt jobbigt att kolla på de här videorna. Vi går vidare till nästa video. Vad har vi mer? Ja, nästa video här är ju såklart Happy Wheels i 3D, Guts and Glory 8. Och här med liksom, why? Varför just avsnitt nummer 8? Hello. Hej allesammans! Jag kanske inte reagerar tillräckligt på videorna, men jag kan inte sitta och kolla igenom 20 minuters avsnitt som jag har gjort. Över en halv miljon visningar från 2017. Mitt namn är Mattias Martin, eller vad fan? Ja, och Matti Mum skriker om det också. Guts and Glory. Åh, vänta, det där var ju tajmat med musiken. Det var därför jag skrek sådär, tror jag. Mattias Martin, eller vad fan? Ja, nu heter och skärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Guts and Glory! Jag försökte bara spela upp det där så det skulle hamna i takt med musiken, men hey! Det blev inte bra. Om ni såg förra avsnittet av Big Brain. Just... Alltså det här kommer vara en video där jag rantar om Fortnite, rantar om Happy Wheels, rantar om Martin Boom. Jag är officiellt den största Martin Boom-hataren. Okej, okay. Jag borde kanske bläddra ner här och se om det är någon som har timestampat någonting. Zigzag suga av, säger jag det. Suga av, ja! Nej, så, nej! Va? Det går bra. Zigzag suga av, ja! Alltså, det här 2017, det var under den tiden när jag typ laddade upp max 3 videos i veckan. Det var typ den jobbigaste tiden under min YouTube-karriär, eller vad man ska kalla det, for lack of a better word. För det var då det liksom började hända saker, och jag var tvungen att liksom känna att okej, nu måste jag lägga i en växel här om det ska liksom fortsätta hållas i rullning. Så jag hade ett fulltidsjobb, och... ofta så slutar jag då så här typ klockan 6 på kvällen och sen så hem, äta mat, laga mat. Så jag började spela in typ så här klockan 7 på kvällen eller klockan 8 någonstans där. Och så spelade jag in en video och så redigerade jag den samma kväll till liksom klockan, jag vet inte, efter midnatt in på små timmarna där. Sen upp och jobba, och då kunde det vara så att jag började klockan 6. Eller 7, vad var det nu igen? Någonstans där på morgonen efter. So it was a hard working time. Okej, okay, en sista video. Oj, vänta, den här vill jag nästan kolla på, tror jag. Impossible Bean Boozled Channel. Mitt namn är Mattias.
Kolla, håret blir bara mer och mer crazy för varje video i 2016 alltså. Så här är det. Ja, ni vet de här Bean Boozled. Det kan vara goda godisar eller så kan det vara äckliga godisar. Det kan vara liksom tutti frutti eller så kan det vara kräks. Så varje gång jag dog i Happy Wheels i det här avsnittet så skulle jag äta en sån böna. Så jag antar att jag dör här. Nej! Det där skriket ändå. Åh nej. Åh nej. Det här är ändå äkta reaktioner. För att jag hatar verkligen den här jävla Jelly Bean Boozled Challenge grejen. Nej, fuck. Den här är antingen smörade popcorn eller ruttet ägg. Det är ruttet ägg tror jag. Fast smörade popcorn är också äckligt. Vad fan är det här för låt? Nice ju. Right, det här var ändå lite kul att gå tillbaka och kolla på vilka videos som har fått mest visningar. Jag blir inte klokare i varför de har fått så många visningar eller så många likes eller någonting, men de har fått det i alla fall. Det var i alla fall slutet på den här nostalgiveckan och troligtvis den sista videon för i år 2019. Så det var ju ganska passande att vi fick kolla tillbaka på några videos som vi har gjort genom åren. Tack för det här året. Tack för att ni prenumererar. Tack för att ni gillar videos. Tack för att ni fortfarande är kvar. Nu tar vi nya tag inför 2020. Och så hoppas vi på att det blir det bästa året hittills. Tack så mycket för att ni kollar. Vi hörs nästa år. Och det låter längre bort än vad det är. Det är bara några dagar. Ha det bra. Puss och kram. Hej då! Alright, this was the reaction channel MetBedum reacts to certain videos.